Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag gör jag The Bentish här på YouTube i Skapa en Sim. Och ja, ni har väl kanske inte sett resultatet än, eller ni ser väl kanske lite grann på thumbnailen hur hon kommer se ut i slutet. Men jag tycker att jag lyckades ganska bra. Visst, det ser väl inte exakt ut som henne, men jag tror att det är ganska svårt att få en sim att se exakt ut som en riktig människa. Men jag tycker ändå att det liknar henne, så ja, jag tycker det är ganska bra. Det tog inte jättelång tid för mig att göra henne heller. För ibland så kan man ju verkligen fastna och man får inte simmen alls att likna den. Man försöker få den att likna och det tar hur lång tid som helst, men ja, jag tycker att det gick ganska bra den här gången. Jag valde det här håret och den här färgen. I verkligheten så har hon ju lite ljusare hår och det är väl lite mer åt det orangea hållet. Hon hade ju typ orange hår förut, men nu har hon väl mera blont med lite orangea inslag eller vad man ska kalla det. Men jag tyckte den här färgen liknade mest i hår hon verkligen har. Jag tror att hon har typ mörkblåa ögon. Det kan vara lite svårt att se på bilder och sånt där, men jag tror att de är mörkblåa. Och jag skulle säga att de här ögonen ser ganska gråa ut, men ja, det var också det jag tyckte liknade hennes ögon mest. Och ja, det är väl det som är svårt med Sims, att det finns ju inte exakt de hårfärger som en person har, eller exakt den ögonfärg en person har alltid. Så ja, det kan försvåra lite. Men de tidigare såna här videos jag gjorde, då hade jag ju inget custom content hår. Och ja, i den här videon så använder jag custom content hår, vilket verkligen kan göra väldigt mycket när man ska försöka göra lik någon. För har man lika hår och lika ögonbryn, alltså det gör verkligen stor skillnad än om man har någonting så här ganska liknande hår typ. Och jag tyckte det här håret var ganska perfekt för Bente. Ibland har hon väl lite så här lockigt hår, men ja, jag gav henne helt rakt hår för jag tyckte det var det mest liknande hår jag hade helt enkelt. Men ja, vi är typ klara med hennes ansikte. Jag sätter bara på lite smink. Jag funderade på om jag skulle ha eyeliner under ögat eller inte. Jag tror inte hon brukar ha det, men hon brukar ha mascara i alla fall, så det blir lite mörkare under ögonen än vad det blev nu. Och sen går vi vidare till hennes vardagskläder. Och jag tycker alltid det är svårt att göra kläder på de här simmarna. För även om man kollar på videos och vet, alltså man borde ju se ganska mycket vad de har för kläder, men när man verkligen tänker efter så tycker jag att det är ganska svårt att välja kläder. Sen jag hade några så här kläder som jag vet att hon brukar ha, men de finns inte i Sims. Så jag gjorde helt enkelt mitt bästa att försöka efterlikna hennes stil. Jag har ingen aning om heller vad hon har för någonting när hon tränar och sånt där, typ som träningskläder. Och jag vet inte riktigt vad hon har för festkläder, så jag fick helt enkelt försöka improvisera och hitta någonting som jag tyckte passade hennes stil typ. Men ja, vi går vidare till festkläderna här. Vi har hållit på med det ett tag och jag böt faktiskt från finkläderna. Det som jag tog som finkläder först böt jag till festkläder och så fick hon en annan finkläder. Baddräkt, jag har ingen aning om vad hon har för baddräktstil, så jag tog bara en baddräkt där. Hennes ambition är den här skojargrejen. Hon är munter, brosim och självsäker. Jag hoppas ni tyckte om den här videon, så ses vi snart igen. Hejdå!